Den kraftigaste av retrieverraserna är labrador retriever. Att man har utvecklat olika retrieverraser var ju för att man jagade i olika typer av terräng med de här hundarna. Och labrador retrievern skulle då vara den långsammast arbetande hundrasen. Den ska ha stark och kompakt kropp och ha en dubbel och ordentligt vattenavstötande päls som gör att den inte blir så kall när den ligger i vatten och jobbar lång tid. Rasen ska vara vänlig och aktiv och är mycket uppskattad också den som sällskapshund. Labrador retriever.